Hej allesammans och välkomna tillbaka. Jag vet att det har varit mycket sånt här på senaste och jag ber lite om ursäkt, men ändå inte riktigt. Idag tänkte jag att vi skulle prata om mellandagsrea haul. Och som ni ser har jag en helt enorm påse från Sephora. Och allting är inte från Sephora, mycket är därifrån. Jag hade inte planerat att handla någonting efter, ni vet, Black Friday. Ja, Black Friday-hallen. Men jag har tydligen ingen självkontroll och sådär. Så ni behöver inte kommentera hur mycket jag handlar, för att jag vet, I'm so sorry, jag ångrar mig lite, men ändå inte. Jag har hittat några riktigt, riktigt bra krav på mellandagsrean som jag ska ställa. Nu kommer ni se den hela tiden, där kan den inte stå. Jag får ha den i knät och visa stället. Jag tänkte visa er en och en. Det mesta har jag som sagt köpt på Sephora, men jag ska säga vart jag har köpt det. Det första som jag har köpt är det här. Det här är från Benefit och det här är deras Brow Superstars. Och jag har testat några av de här idag. Det enda jag har testat ifrån Benefits brynprodukter tidigare är Gimme Brow, som jag älskar. Men jag har inte testat det andra. Och då fanns den här nämligen med 6 stycken full-size produkter för, jag tror att det var 460, men jag är inte helt säker. Väldigt, väldigt bra pris. Det är i den här en full size Gimme Brow. Jag valde för den här i färgen 4. Och det är också det som jag har på mina bryn nu. Det var Gimme Brow då. Sedan är det en, alla de här är full size. Det är Cabrow, som är pomaden då. Sedan är det den genomskinliga, transparenta, vad heter det, bryngelén. Sedan är det deras 3D Brow Tone, som är den färgade gelén. Sedan är det båda deras pennor, alltså den slimma och den lite tjockare varianten. Och jag har velat testa saker eller brynprodukter ifrån Benefit jättelänge. Och det var den här jag var inne för att köpa. För att jag hade sett den här på Ikea. Och jag tänkte att det fanns så himla många, så jag tänkte att de kanske rear ut dem, för det är väl ett julkit. Så det är alltså 6 stycken brynprodukter. Jag är jättetaggad, för att jag har verkligen velat, som sagt, köpa Benefits brynprodukter. Och de är inte billiga för sig, så att jag är taggad på de här 6. Det var det första jag köpte och det enda som jag planerade att köpa, hur söt hatt förresten. Men som ni kommer förstå så eskalerade det ju då när man går innanför på Sephora. Jag köpte den här jättebilligt. Det här är Boshas Charcoal Jelly Ball Cleanser för 51 kronor, det var 70% rabatt. Och det var det på massa Bosha-märken. Och det här är den här lilla bollen som man trycker hål i, så blir det som en rengöring. Skitkul, jag tänkte att det här kunde vara roligt till Instagram. Ärligt talat, det var därför jag köpte den. Men supertaggad på att testa den. Det är många som säger att den här faktiskt är riktigt bra. Jag ser många av mina favoritinfluencers som använder den här hela tiden. Så den här cleansern är jag supertaggad på att testa. Jag kanske testar den redan ikväll när det här sminket ska bort. Sedan, det här är inte Sephora då. Det här beställde jag ifrån Kix. Jag slängde i den här haulen då, eftersom jag inte la i dem i Black Friday haulen. Men jag har beställt en glow tonic när det var 50% på Kix. Och jag har beställt en ny photo finish primerizer ifrån Smashbox. Det här är 2 holy grail produkter som jag alltid har. Jag har inte jättemycket kvar på min Smashbox primerizer, och jag behöver alltid mer glow tonic. Så de här köpte jag då för 50% på Kix. Jag vet att ni också är många som har gjort det, men det här var så med i julkalendern då, på varsin dag under december helt enkelt. Så de köpte jag, ångrar mig inte en sekund givetvis, för de är bomb.com. Jag har med Sephora grejer men jag får ta det lite på toppen som det kommer. Oh, nej, det har jag glömt bort, det går bra nu. De här har legat här en hot minute. Jag var inne på Bodyshop en sväng och pratade med mina gamla kollegor, och då köpte jag den här. Det här är perfume oil i, den heter bara Madagascan Vanilla Flower. Och den här är en olja då. Åh, jag måste ta på lite. Som är så mycket vanilj på bästa möjliga sätt. Alltså herregud, luktar så gott, så mycket vanilj, väldigt söt vanilj, men ändå mycket vanilj, inte konstgjord vanilj liksom. Så den här köpte jag ju så glad för, det kostade inte alls många kronor. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den kostade nu. Super super härlig. Älskar vanilj, älskar Body Shops dofter. Så bara bra grejer. Jag köpte också 2 stycken av den här. En har jag redan öppnat som ligger borta vid min dator. Det här är Argan Oils, deras läppbalsam. Det här har varit ett av mina absoluta favoritläppbalsam i flera år innan. Argan Oil har ju utgått i Sverige, så de rear just nu jättemycket Argan Oil. Och det här är min favoritserie från Body Shop. Gud vad den här luktar gott. De rear jättemycket Argan Oil grejer just nu. Det är min absolut favoritdoft. Jag är jätteledsen att det har lämnat Sverige, men jag kunde i alla fall inte låta bli, för de här har inte jag sett på ganska länge. Så det var kul att man har fått in lite sånt rean. Nu ska vi se vad vi kan hitta.
Kommer några mer Sephora, men jag slängde i de här också. Det här är ifrån Sofia. Sofia känner ni säkert igen, hon är moderator i min smink- och skönhetsgrupp på Facebook. Och hon har varit i USA. Och då bad jag henne, hon var där ganska länge och jag kunde inte komma på vad hon skulle köpa. Jag bara, måste köpa någonting. För att jag hade då beställt den här av henne. Det här är alltså Maybelline's Fit Me Loose Powder. Och det här är i färgen Fair. Den här snackar ju alla YouTubers i cirka hela universum med. Och den kostade bara några dollar, $7 tror jag. Löjligt, löjligt taggad i alla fall. Så den har jag köpt från USA, så den går tyvärr inte få tag i här. Jag tror att det är någon ingrediens som inte är, alltså som inte är, jag vet inte, lagligt vet jag inte. Men den finns i alla fall inte i Europa eller Sverige. Och sen bad jag henne också köpa, det finns ju här då, men jag bad henne ändå. Det här är Elf's Poreless Putty Primer. Och det här är alltså då den som ska vara som en dupe på Tatchas primer. Jag tänkte be henne köpa Tatcha primern för att vi skulle kunna göra en video. Men sen så är det tråkigt ändå, för de är inte så lätta att få tag i direkt. Så jag köpte i alla fall Poreless Putty Primer. Så jag slängde i dem i den här halen då. Och de köpte Sofia till mig i USA. Thank you girl. På Sephora köpte jag två stycken saker ifrån Huda Beauty. Och det är två stycken till utav de här. Det här är Sapphire Obsessions och Amethyst. Och båda de här var det 30% på, så de kostade 252 kronor styck. Nu ska vi se här, jag har öppnat dem för att jag har inte använt dem, men jag har öppnat dem för att jag visar Fredrik när jag hade varit och handlat. Nu ska vi se här. Den blåa ser alltså ut så här. Gud vad fin. Och den lila ser ut, nu ska vi se, så här. Det här är alltså den lila. Alltså, gud vad fina. Så jag är jätteglad, jag har varit jättesugen på många av de här. Jag fick ju en, den orangea, i en adventskalender som jag har använt jättemycket, som jag älskat. Men alltså de här två, är inte det här mina färger, så säg. Så blå och lila, så de är jag jättetaggade på att testa. Ni vet, paletter var det ju ändå en bristvara här i mitt hem, så jag fick ju fylla på lite. Nu ska vi se här på, just den här hade jag också glömt bort, på Sephora. Den här paletten tittade jag på, jag har en palett till, I'm so sorry. Den här paletten tittade jag på förra julen. Det här, eller jag tror att det var förra julen när den släpptes. Och sen, liksom bara, nej, jag behöver inte en neutral palett. Men det här är Makeup Forever's Starlit Eye Palette. Och den här kostade 159 kronor. Och jag sa det, vad i helvete, den här har alltså kostat 530 spänn. Och den här är så himla, himla fin. Ska ta bort det här så ni ser. Väldigt neutral som ni ser, men jag gillar det. Och jag har faktiskt inte, jag vet att ni tycker jag är galen, men jag har inte så mycket av det här, ni vet, kalla, burriga liksom. Jag tycker bara att den här var jättefin. Gud, nu kliar det här igen, alltid i alla videor. Men jag tycker bara att den här var så himla fin i alla fall. 159 kronor så kunde inte jag låta bli. Makeup Forever har sjukt bra formler på sina grejer. Jag såg här när jag tittade på den också. Det är som en stor katalog med massa looks man kan göra. Fundera på att följa en sån någon dag och se vad det kan bli av det. Men skitkul, 159 kronor. Kunde definitivt inte låta bli, även om jag kanske borde ha låtit bli. Det var det sista jag köpte på Sephora. Sen fick jag några grejer inne på Sephora när jag handlade, för jag handlade då för ganska mycket som ni förstår. Jag fick en sån här, jag har fått en sån här innan men jag har inte använt den. Det här är Sephora's The Primer Mask. 5 i 1 makeup primer. Jag tänkte att jag ska använda den någon dag här nu i någon Instagram tutorial, men så jävla fin, The Primer Mask i alla fall. Superspännande, det är som sheetmask typ. Sedan fick jag en Sephora Collection lipstain, nej vad heter det? Jo, lipstain. Och det här är i färgen 84. Skitfin, jag älskar formerna på de här, de är riktigt, riktigt bra. Jag har inte, jag äger inte den här färgen och jag har aldrig testat den här färgen. Så det har jag taggat på. Och sedan fick jag från NARS ett lipstick i färgen, Toledo. Jag kan redan ha den här. För att jag fick lite, jag brukar ofta få NARS, kolla vad söt. Nej, jag har nog inte den här nu när jag tänker efter. Oj, vad fin. Så jävla gulligt, jag orkar inte. Så himla fint i alla fall. Fick jag där, det var lite strul igen med mitt medlemskap. Det är det varje gång jag är på Sephora. Jag tycker det är så konstigt för att jag handlar ju där cirka halva min lön varje månad. Så man tycker att det borde funka, men det är alltid strul med någonting. Synd, för det är ju inte de tjejernas fel inne, eller killarna för den delen, skull på inne på Sephora, utan det är ju någonting med systemet. Men så de tre fick jag som lite tack för besväret, tror jag. Sedan var jag på, det här var på H&M. Jag köpte två stycken färger utav Color Reach Shine. Ni vet att det här är en av mina absoluta favorit läppstiftsformulas.
Och jag köpte dem i två färger, jag kan visa er. Jag ska bygga upp dem lite så att ni ser färgen. Det här är 656. Jag ska ta bort den här klisterlappen så jag slipper bli irriterad. Jag vet inte varför, om de här färgerna ska utgå eller inte, men jag älskar i alla fall den här formulan, så jag köpte två utav de neutrala färgerna. Så ser de ut. Väldigt, väldigt fina, väldigt krämiga, fantastiska. Ja, jag gillar ju de här jättemycket. Som ni vet, om ni följer mig på kanalen, så använder jag de här väldigt, väldigt mycket. Och jag köpte ju ett sånt här, alltså ett som inte var på resa, utan det var ju 30% på allt på Lens. Nej, det fick jag inte bort nu. Och då köpte jag en färg som jag har älskat, använt jättemycket. Men jag hade två till där. Nu kommer jag att klabba överallt med den där. Min kamera bröt, jag vet inte riktigt vart jag var, men jag tror att jag var här. Det här, jag gick i alla fall in på Kicks en sväng, och där sålde de ut jättemycket ifrån märket Oribe. Jag vet, det är inte så man säger, men alla säger att det är så bra. Och då tänkte jag, jag vet inte vad jag ska testa för någonting. Men då testade jag den här. Det här är Surf Comber. Det är ett texture mousse, vilket jag tänker är grymt bra. Jag som vill hålla mina lockar och sånt lite mer, so fancy. Det här är alltså Oribe Surf Comber Tussled Texture Mousse. Och den här, som sagt, köpte jag då. De hade 70% på massor ifrån märket. Jag tror inte att det var utgående produkter, utan jag vet inte om de skulle sluta sälja där inne på Kicks eller någonting. Men de hade i alla fall jättemycket, och det här var den produkten som jag var mest sugen på. Den här var det 70% på. Jag kommer tyvärr inte ihåg exakt vad jag betalade, men det är inget billigt märke. Därför tänkte det kunde vara kul att testa den. Och jag behövde verkligen ett mousse. Jag pratade om det för inte så länge sedan. Var det här på kanalen eller var det? Nej, det var när jag liveade sist. Då pratade jag om att jag har ju så himla glansigt hår. Och därför så vill jag ha lite mer textur när jag har fönat det och så. Så det där tror jag blir bra. Oribe. Sedan köpte jag också, det här var nedsatt. Det här är ju en jävla kap. Jag ångrar att jag köpte, det var en eller två färger till. Det här är i alla fall Heavy Heavy Metal Glitter Eyeliner från Urban Decay, och det här är i en blå. Den här betalade jag 110 kronor för, alltså halva priset. Och om ni har hängt med mig på kanalen tidigare, så jag tror inte ni ser det, men bakom mig, nej ni gör inte det, så har jag mina glitter eyeliners och sånt. Och Urban Decay gör ju en av mina favoriter. Men gud, hur ser den här ut? Oj då. Den här måste det ju vara något fel på. Den här måste vara jättegammal. Oh no, den här får jag ju gå tillbaka med, kolla. Det är därför de sålde ut den, antar jag. Synd, jag hade verkligen velat ha en blå. Jag har haft en blå tidigare, det kan vara den här. Men den vad heter den här? Gamma Ray. Det kan ha varit den här. Men jag tror inte det, alltså den här måste jag gå tillbaka till. Den här går inte att använda, tror jag. Jag tror inte man får lämna tillbaka rea-produkter. Men den här är ju defekt. Den här får jag gå tillbaka till med, för den var ju jätte... Den har säkert stått i flera år på hyllan. Därför de redde ut dem då. Vad ledsen jag blir, jag trodde jag gjorde ett så fint kap. Sedan, det absolut senaste... Åh, här har jag kvitton i botten. Hade jag varit så duktig, då hade jag ju kunnat berätta vad saker kostade. Vill ni veta, så här i efterhand. Oribe, den här... Nu ska vi se. Den här fick jag 335 kronor rabatt på. Och den har kostat 419. Taggad. Och sen köpte jag ju bara Urban Decay-grejen där då. Den här ska jag gå tillbaka med. Då ska jag lägga det kvittot där. Sedan då så, Benefit-kittet kostade 560. Okej, sorry. Men still, fortfarande ett bra grej. Huda Beauty-paletterna, 252. Boucha, 51 då. Och 159, ja. För paletten. Men det sista jag köpte var när det var 30% på den senaste paletten ifrån Norvina. Och det här är jag taggad på, för att jag tycker att de stora paletterna är för dyra. Alltså typ 800 spänn. Alltså jag kan bara inte. Men då tänkte jag att det var perfekt. Om jag gillar formulan på den här, så kanske jag gillar det bättre. Det här är alltså Mini Pro Pigment Palette Volume 1. Och det här är alltså den senaste in. Och oj, nu åkte preppen ut. Kolla. Hur jävla fin. Jag tror den här blir jättefin till våren. Den är lite mer pastellig än Huda Beauty-paletten. Så jag är jättetaggad på den. Det var ett bra kap. Den hade de på. Den beställde min Instabox från Kicks hemsida. 30 prolle. Inte dumt alls alltså. Not bad at all. Så det var det som jag köpte på mellandagsrean. Som sagt, jag vet, lite crazy. Väldigt mycket crazy, men väldigt, väldigt kul. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Köpte ni någonting på mellandagsrean, lämna det gärna i en kommentar här nere, så jag slipper skämmas lite i alla fall. Ha en fantastiskt bra dag. Nu ska jag tvätta av mig sminket och gå och sova. Och det ska bli så skönt. Ha det jättebra nu, hejdå.